Alltså jag skulle kunna sitta och lyssna på dig hela dagen. Ja, det är så himla skönt. Du är så, alltså, du är så här, du är så lugn. Hej allihopa, idag ska vi prata om känslor och reaktioner efter attacken i Stockholm som hände förra fredagen. Och idag har vi med oss vår alldeles egna kurator, Maja Hemskär. Yes, ja. Hej. Hej. Vad kul att ha dig här. Det är en ära att få sitta här med er i soffan. Kul att du kom hit, ja, du hjälper oss. Ska vi gå in lite mer på vad som faktiskt hände? Ja, jo, men förra veckan i fredags så var det ju en man, en lastbil som körde in på gågatan i Stockholm. Och många fick springa därifrån så att de inte skulle bli påkörda. Och många blev väldigt skadade och vissa till och med dog. Det är ju liksom traumatiserande att vara med om sånt här. Men hur kände ni när ni fick höra det här? Jag kände att jag var riktigt nära det. Det brukar man höra om, men det känns så här. Att tända sig själv var någonting som bara inte var på kartan för mig. Nej. Alltså jag var så här, jag var orolig och rädd för att vara helt ärlig. Och sen dagen efter på lördagen så var jag, alltså jag var fortfarande orolig och alltså det var så här mycket tankar i mitt huvud. Men sen söndagen då började jag släppa, för att jag gick så här in på mina sociala medier och då jag såg att folk hade varit där och lagt ner blommor och poliser och alltså det var jättefint faktiskt. Alltså det var så här, folk bryr sig och folk alltså, finns där för människor som de inte ens känner. Sverige blir istället fyllt med kärlek, vilket var en härlig känsla. Mm. Eller tusen gånger härlig känsla, det vi kände innan när den här attacken hade skett. Liksom. Jag känner mig väldigt lugn och liksom trygg där jag är just nu, verkligen. Vad tror du det är det vanligaste som man känner, alltså, som en person som är ung? Typ? Jag tror dels att många kan känna att det är väldigt obehagligt är att det var folk som dog. Och en av dem som dog ju också var ett barn. Mm. Och då kan det lätt kännas som att det kommer väldigt nära och att man kan tänka sig att tänk om det var jag eller tänk om det var en kompis till mig. Mm. Och det kan kännas liksom tufft. Och sen så tror jag också att, för det här var, liksom blev ju ganska en jättestor chock för många. Och att det kan vara jobbigt också att se vuxna runt omkring reagera väldigt starkt. Mm. Men vad ska man göra när man märker att alla vuxna blir så rädda? Det blir en otrygghet liksom. Mm. Jag tror att det är viktigt, när man känner den där räddkänslan, så tror jag att det är viktigt att inte gå för länge och bära på den själv. Nej. Utan att det är alltid väldigt bra liksom, att sätta ord och berätta och prata med de vuxna som finns i ens närhet. Och då kan man liksom hjälpas åt och förstå det som händer tillsammans på ett annat sätt. Pratar ni med era föräldrar eller någon annan? Alltså jag pratade ju med mina föräldrar. Men sen jag tror jag pratade med er. Men jag pratade nog mer med mina vänner än vad alltså, för att jag tror alltså de mina föräldrar och alltså allmänt vuxna, de tänker på ett sätt och vi tänker på ett annat sätt. Ja, jag tänker också att man ibland tänker mer lika och att man känner mer lika än vad man tror. Och att det brukar vara bra liksom att få, ja, men att få upptäcka det där att vi egentligen har mer gemensamt och att det går att förstå varandra och att man går igenom ungefär samma sak. Mm. Men en grej som hände i anslutning till det här, det var ju att det började spridas så här, bilder liksom, och det skickades runt bilder bland många unga på Snapchat. Så här, ganska obehagliga bilder. Har ni varit med om det? Alltså det var väl då jag blev så där att det här är sant. Och det, alltså det här som händer är faktiskt inte så långt bort från mig. Jag tycker bara det är så respektlöst att man lägger upp sådana bilder faktiskt. Om man skulle komma in på någon sån sida så skulle jag försöka liksom så här. Om det går att typ men få kontakt med personen så skulle jag typ bara, nej det här är inte okej. Om jag nu fick välja och ser, alltså om det fanns en mapp här och sen fanns bilden i mappen så skulle jag, alltså på något sätt 50% så skulle jag vilja se för att så här, förstå själv att det här är vad som har hänt. Mm. Och resten av 50% skulle jag inte vilja se för att det är något man inte vill se, alltså ja. Riktigt. Alltså det är så här. Jag tror att det är bra att se bilder som man förstår. Exakt. Men inte bilder som är så pass brutala så att man ser en människa som är allvarligt skadad. Men typ att lastbilen åkte in liksom. Precis. Men om det nu skulle vara så att någon känner så här om ett tag att när jag kommer inte riktigt över eller jag fastnar i de där tankarna, då är det ju är viktigt liksom att säga till. Alltså att säga till någon som kan hjälpa en att komma över det. Så att man inte hamnar i den där situationen att man lever sitt liv och missar jättemycket saker. Så att man kan prata ut. För jag tror det är det som är nyckeln till allt. För så ska man liksom inte ha det. Att man går omkring och är liksom rädd för jätte
många olika saker som troligen inte kommer hända. Men det kan alltid vara bra att prata med en vuxen. Och då kan man ju till exempel ringa till BRIS på 116 111 eller gå in på deras hemsida bris.se. Mm. Men alltså, vad pratar man med dem? Alltså, vad säger man till dem? Ja, men det kan vara bra att veta att på BRIS så jobbar det kuratorer. Så alla som man får prata med där eller chatta med, de är ju proffs liksom, på att prata om svåra saker. Och sen så är det många som tycker att det är skönt att man får vara anonym. Man behöver inte berätta vad man heter eller var man bor. Eller man kan få vara helt liksom, hemlig om man skulle vilja det. Precis som här. Ja. Precis. Om man ska sammanfatta lite grann hur man kan tänka kring det här så kanske man kan säga att det är normalt att bli rädd i en sån här situation, men det är otroligt liten risk att det skulle hända igen. Och just nu så är det många som pratar om det här. Det sprids obehagliga bilder och det kan ibland vara svårt att hantera all information. Och då ska man verkligen veta att man kan säga nej till allt det där. Alltså man kan verkligen välja bort det. Man behöver inte ta del av det. Men om man gör det och tycker att det blir jobbigt så kan man vända sig till någon liksom, och prata. Och man kan prata med sina kompisar och man kan prata med en vuxen. Om du vill skicka in din fråga så är det bara att skicka in den på 1000modiga@sverigesradio.se och 1000 med siffror. Och nästa vecka kommer Nattid, alltså Nathalie Danielsson från Musical.ly. Yes. Ja, ah, och tack för att du har varit här, Maja. Jättetrevligt. Ja, tack så jättemycket. Ja, men det var jättemysigt att ha dig här. Okej, hej då! Hej då!